Malmö FF hemma på Rudalen. Vi återkommer till Teddy Lucic. Han var nämligen sitt vanliga jag ikväll igen. Här kommer en annan bra försvarsspelare, Filip Apelstad. Som hittar Rickard Tiberio redan efter 6 minuter. Och så är det 1-0 överraskande till Frölunda. Rickard Tiberio, 23-åring. Som slår till då och då. Men sen tog Malmö över. Tunga Malmö. Skapade målchans efter målchans. Peter Hillgren. Men strax utanför. Robert Tranberg kommer lite fel ut där. Men har tur. Och Rickard Tiberio var på hugget ikväll. Här kommer han igen. Men den gången är fel med på motorn. Och Malmö fortsatte att skapa målchanser. Jens Källström nickar till Peter Hillgren. Han klarar sig Frölunda ännu en gång med ett nöd. Och så var det här med Teddy Lucic. Här kommer han. Och vilket tryck. Jonas Virmola stoppar honom. Med en arm- och huvudkoppling, skulle man säga på brottarspråk. Christer Fällström, domaren, visar rött kort. Det har gått 36 minuter. Malmö alltså med 10 man. Och Rickard Tiberio kommer. Och lobbar så där snyggt över Jonny Feder. Den 42 minuten. Rickard Tiberio som är på väg att bli dagens man här på Rudalen. Men bara minuten efteråt får Malmö chansen att komma tillbaka in i matchen. Filip Apelstad fäller Peter Hillgren. Fällström pekar på straffpunkten. Robert Pritz. Men Robert Tranberg räddar. Och så börjar det se mörkt ut för Malmö. Andra halvlek, Tiberio igen. 6:e minuten igen. Samspel med Thomas Rosenqvist. Här får Tiberio tillbaka bollen på kanten och så. Pang! Upp i nättaket i spelet. Och 3-0 till Frölunda. Fredel chanslös. Och Malmö började se allt mer chanslöst. Det hjälpte inte att Robert Tranberg i Frölunda-målet gjorde allt för att hjälpa till. I 2 tillfällen under en och samma minut. Och strax efteråt får Janne Ahlbom bollen. Och så är det 4-0 för Västra Frölunda. Vilken kväll. För det tidigare lite otursförföljda Frölunda. Men Malmö får ett tröstmål och det är snyggt. Det är 5 minuter kvar. Peter Hillgren lobbar in 4-1. Men det här var Frölundas och Rickard Tiberios klang- och jubelföreställning. Det är lossnat nu. Det känns bra igen. Det gick bra förra året lite och så...